Årets kvinnliga idrottare. Fia Fjälldal, segling. Fia Fjälldal överraskade hela seglarvärlden när hon sensationellt vann VM-brons i högsta internationella konkurrens i ett öppet seniormästerskap för både män och kvinnor med och utan funktionsnedsättning. En prestation som sätter svensk parasegling på världskartan. Anna Norman, sportskytte. Anna Norman har gjort kometkarriär inom paraskyttet. Under sin andra säsong i landslaget slog hon till med ett överlägset VM-guld samt ett nytt världsrekord i R8 helmatch för damer på 50 meter. Förutom dessa meriter tävlar hon för totalt 3 landslag. Landslagen för både med och utan funktionsnedsättning samt det militära landslaget. Anna-Karin Ahlqvist, bordtennis. I början av året fick Anna-Karin Ahlqvist det fruktansvärda beskedet att hon drabbats av bröstcancer. Säsongen och kanske till och med karriären såg ut att vara i fara. Men som så många gånger förr lät inte AC, sjukdomar, hindra hennes drömmar. Hon tog sig tillbaka och under EM i Helsingborg vann hon mirakulöst ett guld och ett silver.